helvete, inga människor reagerar här. De reagerar inte. Det är fortfarande samma jävla Allan Pettersson med, från slummen här på Söder det där är ju något som är rent chockerande när man tänker på denna diskrimination man är utsatt för det här landet. Och jag fruktar att den fortsätter, att man inte reagerar alltså. För det, jag kan inte springa omkring på tonsättet för en sammanträde eller akademin sammanträde och bevaka min intresse. Utan där sitter du människor och stoppar grammofonspelningar för mig, stoppar stipendium och så. Jag är fullständigt frisgiven. Jag kan arbeta och leva inom mitt revir alltså. Alla massmedia, de talar till friska människor. De talar aldrig till sjuka tankar, utan alltid till friska människor. Man är alltid utanför alltså. Precis som en sjuk människa skulle vara en slags jävel som, som ska ligga vid sidan om samhället. Ja. Alltså, jag arbetar i kontorstid och det tycker jag storartat det. Och där arbetar jag lika effektivt som förr på grund av min fantasi, att jag kan min förmåga självförglömma, så jag kan glömma hela detta helvete alltså. Men när arbetstiden är slut och jag bara en gammal sjuk jävla legonsrumaker, då sjunker jag ihop totalt. Men jag som är uppväxt i min slum, där jag under hela mitt liv varit en diskriminerande faktor. Jag har legat mig i fatet hela tiden. När jag blev sjuk så sänktes fatet ännu längre ner. Vågen tyngdes ännu längre ner. Då var det sjukdomen, då kom den in. Då har läggårdsmatismen också kom in i musiken. Och när jag dör, kolar av, då går vågen definitivt i botten. För då kolar den jäveln ju av. Han var odödlig, det fanns det. Fy fan, ser jag. Men det finns ändå en sång om livet som aldrig tystnar inom oss. Där finns en väg till en rastplats bortom.